Då tittar vi på detaljer kring brottmålet, processförfarandet vid brottmålet. Och börjar med att konstatera att någonting måste hända i verkligheten som gör att det finns anledning att tro att ett brott har begåtts. Alltså ett brott mot strafflag. Vanligen brottsbalken innehåller de flesta sådana här bestämmelser, men det finns specialstrafflagar också. Och i vissa fall så får polis motta en polisanmälan från en medborgare, ett rättssubjekt, som har bevittnat en händelse som kan vara brottslig eller som själv är utsatt för en händelse som den här personen tror är ett brott. Och initieras processen på det sättet. Processen kan också initieras av polis eller åklagare själva utan att det kommer någon anmälan utifrån, om man säger så. Det här man kan säga att det behöver inte alltid finnas ett drivande brottsoffer som initierar och driver processen framåt, utan staten genom de här funktionerna som polis och åklagare kan alltså själva initiera processen vid ett brottmål. Det här har att göra i grunden med att de här strafflagarna anses vara samhällsbärande på ett sätt som gör att om de inte efterlevs så riskerar hela samhällsfunktionen att kollapsa. Och därför har ju staten ett intresse av att upprätthålla lag och ordning på det här sättet. Ja, i alla fall, polis och åklagare kan alltså inleda då en förundersökning för att utreda om ett brott har begåtts. Eller utreda om det finns möjlighet att driva ett ärende genom domstol och i slutändan få ut ett resultat som man önskar, alltså en fällande dom i slutet. Förundersökningen, där samlar man in bevis av olika slag. Det kan vara fysiska bevis, vi samlar fingeravtryck exempelvis, eller DNA-spår. Det kan också vara att man hör vittnen och samlar på sig vittnesuppgiften. Sen kan den här misstänkta personen begäras anhållen, och det är åklagare som beslutar om anhållan ska ske, och det är möjligt som mest i 3 dagar den här typen av frihetsberövning. Och efter det, om man tycker att man behöver mer tid med den misstänkte i förvar, kan ju ha att göra med att man är rädd att den misstänkte ska fortsätta med brottslig verksamhet eller fly från landet eller på något sätt förhindra förundersökningen, förstöra bevis eller så här. Då ansöker man om häktning, och det är då tingsrätten som beslutar om häktning ska bli verklighet, och då placerar man alltså den misstänkte i fängelseliknande förvar, kan man säga. Nästa steg är att åklagaren väcker åtal, alltså lämnar en stämningsansökan till tingsrätten. Och i stämningsansökan så beskriver åklagaren då gärningen, eller det som kallas för gärningsbeskrivningen. Vad är det som enligt åklagaren har hänt? Och under huvudförhandlingen sen så fortsätter man på den här gärningsbeskrivningen. Åklagaren läser upp gärningsbeskrivningen, vad är det som enligt åklagaren har hänt i verkligheten, och hänvisar till vilka lagregler som är aktuella. Alltså mot vilka lagregler har den här åtalade brutit. Vad är det i det här som har varit brottsligt, kan man också säga då. För det är en viktig princip att ingenting som inte finns lagreglerat är ett brott. Det måste alltså finnas aktuella lagregler att hänvisa till. Det är detta som vi kallar för legalitetsprincipen. Vi går vidare med nästa steg i huvudförhandlingen, som vid ett brottmål är en så kallad sakframställan. Åklagaren redogör mer i detalj för målet,
vad som har framkommit under förundersökning och så. Och sen genomförs förhör. Åklagaren förhör vittnen och tilltalad. Tilltalad eller försvarare, ofta en försvarare, förhör också i sin tur vittnen som kallas. För att styrka sin version av vad det är som har hänt, så är det viktigt att den tilltalade här, alltså den som från början då kallades för misstänkt, så har, kallar man nu för tilltalad när det har gått så här långt att det har blivit ett process av det. Huvudförhandlingens nästa steg här, sista steget för de inblandade parterna här, är den så kallade slutpläderingen. Och då en sammanfattning av hela processen, eller den bild som åklagaren respektive tilltalad eller försvarare har. Och som man önskar då skicka med rätten när de går till sin enskilda överläggning. Och medverkar här gör då domarna, och alltså juristdomarna och nämndemännen. Man beslutar om den tilltalandes eventuella skuld, alltså friande eller fällande dom. Och vid en fällande dom så beslutar man om en straffpåföljd. Vilket straff ska den här personen tilldömas? Och tingsrätten meddelar sitt beslut, och så har man 3 veckor på sig från båda parter att överklaga. Det kan ju vara så att både den dömde i det här fallet och åklagare anser att det finns anledning att pröva den här saken vidare, att man inte är nöjd med domstolens dom. Och då har man alltså 3 veckor på sig att överklaga tingsrättens beslut till hovrätten. Och sen det här begreppet laga kraft då igen, alltså domen vinner laga kraft och ska alltså verkställas om den accepteras av båda parter, eller om den inte överklagas inom rätt tid, alltså inom 3 veckor. Viktig skillnad då emot tvistemålet, ska det stå här, är ju att det allmänna, alltså staten, både initierar och faktiskt också driver processen framåt. Det finns inget krav på en målsägande på det sättet att det behöver inte vara ett brottsoffer som driver processen framåt, utan staten kan gå in här och driva processen helt självständigt egentligen. Kanske till och med mot brottsoffrets vilja egentligen kan åklagare och polis driva ett ärende vidare. Och det har att göra med, som jag sa tidigare, att staten har ett intresse av att upprätthålla lag och ordning. Det var lite detaljer kring brottmålet. Fråga som sagt var mig gärna om ni vill ha mer detaljer eller har någon att snacka lite med om det här.